Cada dia em que eu vou falar, né? Tudo se nasceu ali, mano. Så här så jag hoppas att du topptäcker seriespelet. Det går snabbt. Kör på. Seriespelet, jag ringer. Ja. Då stod ju mitt här mitt framför Ingelsvind Mirakla liksom. Jag hörde det. På det epicness och den här fjolen då liksom där kom en jävla ont. Kör. Man bara, tänkte att det var Mirakla innan man bara... Satt den. Vad dissipatade den. Hela vägen till exile. Vi har min största no-moment över livet, tror jag. Jag tror jag väckte halva lunden där. Alla bakfulla studenter bara... Vad är det här? Går du bort och se? 1-0 till mig. Alltså. Jo, jag jobbar på det. Forsake. Forsake. Ja. Yeah. Gör det. Det är ingen som förlorar med Forsake någonsin. Kör på sen, om du tycker P är skurt. Jag vill kopera lite sen när vi har blandat färdigt. Jag måste lära mig den om. Ska vi spela den längre om? Ska vi två gånger. Så nu. Ta en lång hög. Tappar ner henne. Syns legit. Så bara böjer. Gör med fingrarna så. Med fingrarna. Ja. Så böjer. Sen så bara släppa lite tag. Jag måste vara långsamt. Okej. Tappar ner henne. Ja. Jag måste visa hur jag läser också. Jag blir överfinad. Okej, jag skjuter sen. Sen så trycker du bara på sidan, trycker du på sidan här. Det ska också vara exakt. Så mycket exakt. So much exakt. Så den böjer sig. Så det är ju såhär. Så. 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 Det är så släppte du igen. Det är det hon där. Skulle jag ha den här... Det hade jag först. 22. Men det är för lång tid att blanda då. Vill du göra någonting när du tappar? Nej. Kör. Jag har aldrig funderat på att skaffa en sån här kort blandare. Mattias, vad säger reglerna om hjälpmedel på blandare? Får man ha en card shuffler? Man får aldrig ha card shufflers. Man kan ju ha... Ja, man kan ju bara åka. Man kan ju säga... Ja. Jag skulle trycka på knappen lite. Japp. Sådär. Redirect. Vad sa jag gjort där? Vänta, vilken som är botten? Vilken känns som är botten? Närmaste drar. Ja. Den för dig? Japp. Varsak. Den som gillar dig. Måste inte tycka om att möta dig. Ja, vi kommer med mig. Det är nog inte första runden. Skupar du? Jag kör en till Mattias om du kan. Okej. Nej, jag ska ta en tur. Nice. You may shortcut this. Sen är det inte. This endeavor. Urban. Den är stark han, men okej. Jag tror jag hade kemisk för en också. Ja, men när du tja. Har du lagt ut? Jag står. Blink inte Aurelia, det får vi inte. Någon angel. Version of the flesh. Men sen är det att man kan få på livet. Oss. Jo. Ja, jag vet. Jag har besegrat folk som lägger på 26 i dag. Bättre och vitt, eller? Jag körde standard.
Jag tyckte om. Okej, nu är det lite. Det här är så många. Med dumpster. Yes. Tension sphere. Tagga 1. Jag vill det. Kör. Ingen. Dispel, dispel, dispel. Är det så fall? Är det någon lägre? Du har frågat 50 gånger. Men det är inte tjugo. Men det är inte tjugo. Jag har hört exakt samma fråga från alla i rummet. Tre gånger var. Nej. 12. Ja. Är du min vän? För lång tid. Har du någon? Viktor. Det är okej. Är det jobbigt att blanda eller? Det måste ha jättelång tid. Mm. Ja, på något sätt tappar jag. Ja, är det okej. Ja, jag kommer till den. Servet. All them slapp först en majus. Den måste välja en target. Den ligger kvar i spel. Den måste välja en legal target. Alltså. Ja, så du... Nej, nej. Frågar du efter taget eller allt? Och det är taget på den trigger. Ja, den stannar ju. Ja, exakt. Ja. Ja. Det är inte den gamla goda råk i dörren. Nej, det är verkar dåligt. Mm. Den är en klassiker. Tre bilder. Två. Två bilder. Jag får vara snabbt i Helix i Tami. Okej. Och ska sälja. Gena 4. Sen är det upp. All the blinds. Bra bilder i kvar på henne. Jag har inte spelat så många här runda. Land, gå till discard. Jag tar den. Åtta bilder.
Vad ligger det på? 17. Paus. Det lutar, ja. Kör på. Flash hills nummer 2. Jag är så tyst för. Haja. Ja. House. Kör. Kör. Vi kör en svinks på... Jättemycket. F5. Japp. Det tog 2 och sen så står det 5 till. Ligger på 17 där? Japp. Nej, 18. 18. Okej. All is well. Ta det så. Japp. Förlåt, man måste bara tänka på det jag kan göra. Japp. Släppa loot house. No. Jag lagt klart. Jag har glömt det här. Jag vet inte. Kör på. Nej, jag tror inte det. Whatever. Nej, jag gjorde säkert det, så jag kan inte fuska. Nej. Good job. Japp. Plus här. Plus 2. Yes. Kör. Vad ska jag diska? Sorry. Ja, det är lugnt. 6, 7, 8, 9. Yeah. Ska Grandmaster Whiff hitta? Okej. Okay. Hitta, vad säger du? Relevanta bilder. Det är riktigt nice. Det är riktigt med dina dubbla detention spheres. Det blir bara bättre och bättre. Det här tappar ut. Det är nice. Wow. Det känns som jag kommer på någonting bättre. Kör. Okej, jag blir gubbe. Ja. Battle 6. Alla supervännerna. Det blir tungt alltså. Ja. Yeah. Kör. Det var det. Vi ska ta med natt. Ja, lutar såklart. Ja. Det var... Man vet hur många gånger jag får använda Miracle med den här leken. Det är lugnt, Rasmus. We are good guys. We are good guys. Talk! Hurtur! Vet man spela? Ja. Det är lite sådär som Klara för sitter i scenen.